Hur ska jag börja min bok? Den borde handla om ett barn. Ett levande barn. Ett bränt barn. Nej. En science fiction. Vad fan, en parodi. Frodo den jäveln ska sitta under ett träd och inte röra sig en meter under hela boken. Men då kommer Gandalf den jäveln och förstör allting. Off, off. Teddybjörnen Fredriksson, ja så hette han. Och han var min bästa vän, och vi älskade varann. Hallå där! Ja, det är jag som är Gandalf. Den grå. Du ser ju som något varelsen klämt ut. Gå min kärra, din jävel. Dra min pipa måste jag mörda dig. Men det är min pipa, Gandalf. Jag älskar min pipa. Men du kan få den. Hej då! Dra åt helvete. Det är för fan min pipa. Hoppas bjälven tar honom. Nu måste jag bryta mig in någonstans och sno lite tobak. Mitt förråd börjar sina. Mina sinnen säger mig här finns tobak. Det är nya tider nu. Trådlöst. Katedralen! Men vem ser man på? En grunka. Gandalf, är det här din? Är det din? Nej för fan. Här. Posta det här till Bruno. Posta tobak! Här är brevet. Tobak! Är det sant? Nej för fan. Det är dagskrysset. Ska jag posta det till Bruno? Du, jag har tänkt på det här ett tag. Varför ska jag posta det här brevet till Bruno? Gimli. Men jag är ju Sam. Attans! Jag blåste mitt skolarbete ut. Ja, jag är ändå säker av mitt betyg. IG!
Har du postat brevet? Nej, jag hör det här någonstans. Här! Vad gör du? Det gör inget. Jag hade ändå alla fel. Fattar du vad det här innebär? Du är inte säker här längre. Du kommer bli jagad av de 34 rövarna. Fast det är bara ni egentligen. Jag måste bort härifrån! Håll dig borta från mig. Va? Vad sa du? Håll dig borta från mig. Jagar de inte dig? Nej. Jag är pensionär. Slicka damm. Jag tror den är död nu. Jävlar, du skrämde mig!